Magnar. Goshi spellet på den John. Det var ikke mye skilt. Boja. Först L eller för lagt på Magna. eller set. Magna. Just L och set. Eller nej, akkurat knappen är minst vad det är. Starkt. Okej. Nej, jag tror att det spelet var början mycket men jag har inte stött mycket förstå. Förstå. Det är jag. Det finns andra 120 stjärnor eller? Part of adventure, ja men. Magna. Ja. Det var smart. Nej. Kan den få smak? Happy! Boom! Vi köpte Ricochet. Jag står inte sånt något sånt där. Det är så bra. Come on man. Just battle. Well, fuck is this? In the bread and egg? Fri, jag vill bara mossa mig. Det är inte Ja, det är sitter här. Bom, det där. Hur ens för länder med alltså jag som här. Om. Sikker på at det tek på for det? Ja. Kan jeg til at det tek på? Ja. Jeg vet ikke, jeg kan skjutte skjermen. Det er det Red bomb bombs. Ja, så du start recording. Start capture right. What? Flyt nu snart. Först jag... Ah ja. 6. Ricochet. Fuck's sake. Ja, jag ska se B. Fuck! Yes! Here we go for you. Ska vi bara slåss? Ja. Alltså det är väl sånt jag fria. Jag får tappa allt det. Fuck you. Du fuck it! Så Thomas har skill. Ja. Jag fick pengar av mig. Det är så shit. Han fick Det är så personligt för det. Resultat, det är så mycket pengar. Jag vet. Jag vinner. Det är svårt. Jag vet att det är rage det. En extra köpte kanalerna så bara så random shit. Och så den bara Yay! Jag har lyckats mena på allt skrik. att det var neck väl lite image. Lite okej. Nej, 2 Så boxen är single. Så Thomas Färre. Ja, jag tror det. Så Thomas Färre så en lucky box. Fuck, come on! Frihet ska få tutto, god. Ja, det är inte mycket ett. No! Tack det tror The fuck? Alltså, kassen är Jack så att det tror jag. Välkas. En cool kasse kom fram till det. Kind Block Blitz. Och Steicher kloker i grunden. What the fuck? Det är nästan spalt att det är Jag svårt. ska fria ner en allt och är så sånt. Det är så shit. Stash. All right. Jag vill åka spalta. Ha, kus bara vet, jag vet. Gäng under och hopp under. Gäng under och hopp under. Hopp ont tumma. Ah. Ah. F. Fuck you, fucking PJS bitch. Jump. No, for back. Jag fick så lägga pengar. Jag fick en snack va? Början hoppar jag så över ofta. Men gå spela Det ska man göra det. Lever kast. Det fucking hjälper Thomas. Jag fick 4. Fria. Vinner bäster. Fuck inte. Ah, come on. Att det tutto. Nej, Jag slår alltid där. 8 Han som är Luigi. Look shit. Kur Luigi, Magnar Luigi. Loaded. Du är inte så många länkare. Alltid tänker. Oh Så snällt. shit. Kan det nu? Vad är det nu? Kött med. Ja, det hade köpt en spel. Och ska man väl skåsta? Ja. Okej. Du fucking köpt någon logo. Läcker. Alltså man tvär fricken runt man finns en stjärna någon. Bo. Jag är från Ja. Gotland. Jag äter sedelt här. Jag ger lever lång lugn för mig. Nej. No! Ah! Shit, like that! Serious? Du tog mig till fucking stoppa ner today. Nu är det kul. Freeze on my turn. Fria vill arbeta samman. Oh, no! Fria vill arbeta samman. Fuck dude! Det är min. Er varje annars. Det är bara samma. Fria vill arbeta samman. Arpa samman! Teamwork. Vem fuck där? Ja, annars kommer Magnar. Magnar Luigi!
Every man for himself. Stekka bara. Every man for himself. Stekka bara. Stekka. Det här kan det. Ja, du är kontroll här nu. Varför slå sig? Bam! Väldigt bra det. Allt spel bara. Levi, jag minns bara heter så freaking latcha. Cool. Så latcha det cool. Vi ska ha på några bulten jag fri. Vad heter det? Just det latcha Ska som. bara också för väck från öron. Ja, kom på maten. Dumbass! Du tog stadigt på pengar med det. Fria, gå vet jag då. Hur fan var det så in i ett liksom ordentlig bowling? Så det. Jag tror hon kan kasta flyer för den där. Gör det vilja. Allt Joe. Nej, jag är inte för sån gunkmotor. Fria. Allt Joe. Men Jag det tror Thomas det var- rattast. Jag har alltid ge upp, men det känns som att God Thomas. nu får jag inte gånga från minus. Jag gick till alltid från minus nu. God chance time. Why? Jag vill se alla nya pengar. Nej. Fucking stört då. Jag ska mista pengarna om att. Ja, Jag stöter nog i. Oh my god. Gott du skulle. Thanks man. It's me. Jag tycker Thomas har många bänkar. Shit! Thomas, come on man. Thank you bro. Du gör man fri. Du gör det. Är Give me all your money. Give me all your money. Jag vill ta det är Mario Party. Ja, det låter något största. Nu kan bara switcha pengarna och prata. Det får inte. Du hammar. Jag är det. Kan du slå tryck och 9? Ja. Ja, men vi kunde inte hoppa till så det som Mr. Hammer. Jag borde ja. Vi vill quick Han check som hoppar och slår så där ber jag stå så inne. Ja, förklara det vi vill göra. Hoppa inte. Shit. Thank you man. Thank you man. Hey, thanks man. Fuck you. No! Jag kastar hammar. Nej, det visste jag. Okej. Ja, kan du fan efter? Au! Magna, fuck off you. Bitch! Ass! Ta penkan. Jag vet inte vad det ska göra så är det bara runt då. Jag gör det. I believe in you, Levi! What the fuck? Jag vet inte vad det ska göra. Nej, det gör det igen! Jag fick en. Jag fick skuvla bänken, Levi. Fuckar vi upp för det. Jag tror vi släger inte långt då. Han är framför igen. Han är Stjäler för fucking Bo. Fra och grund som bara passar pengar och stjälar shit. Något sida, Levi. Jag kör mest pengar. God. Nej, fuck you God, dude! Come on man! Du förtjänar en krona. Hur kunde jag köra några pengar? Verkligen, det var så härligt. Jag har hört det spela. Fuckade spelet. Som sagt, 69 säger. Best day of my life. Yeah. Nej. Please not. Jag tror inte på... Fattar det. Vi får göra det. Spel er saker. Vad fuck är sånt där? Vad ska Elga? Vad så högt med? Missa kontrollaren. Jag har missat den nu. Jag är rask. Efter bara. Ja, Jag kände ju... Ja, det är så Gangnam Style, ja. Magna, gå snabbt ner i kassan med sig. Eller glöm. Gå snabbt ner i kassan med sig kontrollaren. Ja. Han död där. Jag kände ju den banan. Och så. en. Jag hade inga slugga alltid. Spel er Nick Berger. Spelar du bitch? Spel er Oh my god. Bekvämt? Hur miste jag pengar med det? Hade Dave Hasse, han ger som en missar pengar. Bullshit. Spel er shit! Spel er fucking... Helvete. Come on man! Don't! Spel det! God
Du släpper inte köra lägga pengar. Spel is soccer. Det är Men soccer. släpp på er, Levi. Shut up, man. Boom. Jag ska vara stött. Jag får fucking chans när vi Kan man ställer. släppa av det? Känns det? Ja. No. Jag bara Hur sen jag där Levi? Då är jag bara himla. Jag vet inte. Jag ska större gammalt. Han ska bara. Levi nästan släppt till tror jag kan ha honom på. Vars spelet. Ett spel is so fucking punishing. Nej, så bra. Nej! Men så- Nej! Oh god god. Happy Punisher, spelet. but... Jag har inte frätt mikrofonen till Levi alltså. Det är det bästa. Fuck gör det där. Fucking mikrofon! Yay! Jag ska snacka med Stinchton! Jag var lockad på hur skriver med det. Du, jag vet alltså en frätensteiger när min telefon till rave. Skateboard! Nej! Mushroom Mix-Home! Is it Det är Mix-Home, jag vet Is inte. it a mix room? Det är inte mining, så. Okej, Magnar. Hip drop. Toad, han går flash nu upp och du ska stanna att han farmen som han går upp. Hip drop när vi hoppar revne. Ja. Hoppar vi Hur revne. fuck ska man göra till det gå? Tjocka mig. Hur ska man runt där? Gär. Han vill rätt först. Jag lov då. Nej! Inte hoppa, fuck no! Inte hoppa. Så skit. Kan du lite det där? Han svarst. Ja. Det är så. Fy fuck. Yes. Jag tror inte socker. Nej. Kan du mind you vid att göra det som man bara... Det är rätt råk han är. Jag bara inte shit. Det kan man inte i Mario Party Play. Smäller. Och det är... Jag försökte såna inte. Gå med sitt boxa. Det var awesome. Oj, är inte en tojo i. Det är vi. Inte hoppa. Inte hoppa Man Thomas. vill så iklan hoppa. Stupid dig. Hur fuckar jag upp igen? Det var inte meningen att hoppa revne. Nej, det är det inte. Det är inte meningen. Jag vet inte. Jag vet inte hur stund att touchground efter. Ja, gott. Sejligt. Man ska även tatt första ge mig en som minigame. Ja. Tvär fucking kött med Magnar. Börjar vi. Känns det här. Typ med pengar. Du förstår det. Men vad får jag hej? Thomas stod bara. Stäng iväg med lådan. Oh my god! Yeah. Go. Go. Du vill sex. Tack från mig. Ja. Du får 16. Jag är jättetråk. Inte Mario Party 3. Eller- Inte riktigt så säger inte men du är psykopat. Det är just det. Kjellman! De ska skilja. Ett snutt ska snacka. Nej, inte det. Inte alla slut. Typ du touchdown. Men Mara får ju Det är det. allt här till dig. Vad hade du sagt? Nej, inte vet. Du stämmer. Får jag slänga? Jag vet inte hur jag det hände. Det är så fucking jackass. Det är Come så now! fucking alla bara. Levi! Det vill jag att en chips tar för Nej! Okej, nu klarar jag mig. Jag ska klara sig att spela Staying Game Mara. Det är Thomas bara släkt. Man kanske ska förstå det, så kan man bara se. God, det är fucking up. Vad ska du göra? Nej, jag ska inte det. Ja, fuck you Levi. Du släpper ett free out of nowhere. Fucking gott att det var. Inte Är socker. det skruv, va? Tjon! Jag vet inte vad det touchar. Ska du köra på samma kan veta mer? Ja. Så. Fuck!
Det är smart snart. Bro! Du sucker. 2 kronor, Levi. Kan jag ha några röker som du? Jag får inte 16 kronor. Ja. 16? Du tog Har du haft det? Så fick jag en krona och så får jag 20 kronor här. Cool. Gillig. Så kan jag. Jag tror månader, du måste bara... Nu gör det. Nej, men det har tagit släget upp pushen out of nowhere. Ja, det är bara liksom unprotected shit. Bitch! Så det är tid, det är bitch. Kanske skulle du säga för ja. Det är bitch. Får jag först börja? Fuck you. Kanske man förstår det. Vi got Nej, this. kanske man förstår. Ah! Shit! Shit! Levi, vi klarar det. Men vi tålar chockar, men vi klarar det. Thomas! Just! Vi kan tänka att det är roll nummer 1. Får vi ta allt? Får Vi vi kör köra ut och sagt? Stort du hade. Thomas fucking no! Yes! Du ska inte styra dudes! Jag tog ut jag mig. No proof. Du fuckar jag över det. Han sa Thomas. Du suckar. I helgen va? Vad kände? Du ska halta och jag som vi. Jag vet, men Thomas har ju... Åh, kom, nej, oj, nej. Sådana... Ja, du var klar på det. Jag tar det bara random. Yes! Vad tänker? Bara för random nu. It is done. Back in pancake. It is done. Du ska nog vinna lika. Man kan trodde jag det. Ja. Va? Första B. B! Sista B. Bara B. Fuck for you! Inte spracka mig ner, du fuck! Kan du med? Jag slår bara Luigi. Du ska slå med! Igen! Hur lever jag blackar upp nu? Oh my god! Shit! Ge mig det. Jag fick så Luigi. Levi vann. Jag fick 2 Jag fick jag fick ena kronor. Kuivan Levi, jag fick 2 påsar. Fuck dudes! Jag fick näck mest. 63 you fuck up I hope I took that kassa like då är det sånt som Jag är det bästa värd för runde. Vad är hon sån tävare? Ja, det var så falskt att ta nu. Va? Jag var inte för tävlande. Jag vet inte. Fuck you guys. Go home. Om du detonerar den. Vi då så väl. Du känner väl redan att han maknar, det var det. Jag vet inte vad det är. Shit! Förväg! Förväg! Shit, Magda, fuck off. Fuck you. Jokes! Jag är alltid jag maknar rätt nu. Vi ska göra dramatiskt. Come on man. Jag tror inte jag tog. På kväll. Luigi. Jag ska göra paus då. Vad var till det vi? Nej. Luigi. Jag vann. Maknar rätt med shot med GP. Spela någon. Du har inte något gummi. Nej. Fri. Bonus star. Star. Ja, shit. Bonustar. Okej. Alltså, man måste mest B. Bonus star. Nej. Levi vinner. Så är det. Jag vill lång gång. Att när som har pengar. Nej, bäst jävla. Free från för mig. Du fick skuvla pengar med det här. Jag kan inte få. Det är nog lite surprise kort det är nästan. Fan. Nej, det är väl så tom. Nej, ta. Maknar man. Nej, Det var- Suimo. Det var spelade Mario Party 8. Fucking mindblowing. Jag minns Maknar var näst. Ja, visst. Nej, 800 meter. Det är så snett ut. Så vart det snäck fram vid den efter det. Nej, tjock. Det heter mest mellow fucking rickshaw negativt kurvunde. Man ska... Åh, kan jag som röra tunken nu. Kan du det? Kom i korten i munnen!
Fireworks. Vampen der, var det glede? Ikke kjøttet kanskje. Vampen der var det glede. Jeg danser jo bampen fordi jeg er 15 minus. Så random, hvor er forbi med Bowser nå? Peach, Peach blir skått med doften av. the sucker. Hvor? Altså, vi stod her, hvor er Peach gått nå? Fordi hun tapte. Vi tar det nu. Nej men alltså hon tappade så först. Det är dick move det går spännande. Så jag tror det Det där är sure cool cinematic. Det är dritt Bowser på det. Jag tycker man också det. Jag kanske tycker jag bannar det. Jag tycker så skit det blir det. Så skitcher med alla vi hade. No! Jag vill så lägga pengar! Oh my god! Shit! Chance time! Shit! Yeah! No! What the fuck? Come on man! Don't! Spell nu! Nej! Fuck! Thomas! Fucking no! Shit! It just dragged me near the fact. Shit! You can't leave me long looking for